Idag ska vi göra sagobilder. Vi ska använda oss av vita papper och färgpennor. Han som har skrivit om Petsson och Findus heter Sven Nordqvist. Han har även gjort bilderna i böckerna. En som gör bilder i böcker kallas för illustratör. Jag vill att du ska titta på den här bilden ur en av böckerna av Petsson och Findus. Ser du många detaljer? Vad hänger i Petssons kök? Ser du till exempel den lilla bilden med en ko? Varför har Petsson en sån i sin kök? Sven Nordqvist är en fena på att göra små oväntade detaljer i bilderna. Som här ser du äggkoppen med halvätna ägget. Det finns många skämtsamma små detaljer. Eller som den här härliga bilden ur Var är min syster? Vad händer egentligen? Både fåglar och ballonger och flygplan med 5 olika slags vingar. Nu ska ni själva få göra sagobilder. Här har jag gjort en bild av en kanin som plockar blommor. Och man ser i bilden att det är midsommar, för långt bak i bilden finns en midsommarstång. I ena hörnet finns en liten detaljrik och överraskande bild. En sån ska ni få göra, en överraskning i bilden. Så rita en sagobild. Med någon överraskande detalj.